Ja, klockan är typ 4 på morgon och sista augusti. Vi har väl varit igång ganska mycket tycker jag. Fått 10 björnar. Och vi ska åka iväg nu och prova att jaga björn. Och känner oss väl lite halvtrötta tror jag. Men jag har tagit ut mina hundar här och ja, då ska vi få chansen att dricka lite vatten och kissa och så vidare innan vi far. Men så här ser det ut när de sitter här nu. Hej på er. Hej boss. Hej. Hej boss. Bull. Ja. Säpa. Där. Ja. Hej Kenzo. Mm. Ja, alla här. Ja. Oj. Ja visst. Hej gullis. Hej. Hej. Ja. Ja, så där då. Då ska vi bara ska se dem, ge dem lite mer vatten här nu så ska vi bara försöka komma igång snart och ta oss ut i skogen och jaga björn. Ja, nu är vi på väg upp på jaktmarken här och ska ju hit upp vi ska nu. Och ett bra tips till de som är ute och ska jaga björn. Det är ju faktiskt att undvika att köra i bilspåret. För det är ju där björnarna oftast går. Och även rävarna för den delen. Så när jag åker upp här nu. Nu ska jag upp i ett berg och så ska vi ta och banda av här. Ifrån ett system till nästa system. Alltså skära mellan vägarna helt enkelt. Så det ska vi testa nu. Men som sagt, ett bra tips. Det är att inte köra i bilspåret, för det är där det kommer bli mycket svårare att hålla björnspåret om nu björnen har gått där, vilket är inte osannolikt alls. Så ja, det tar lite längre tid, det är inte lika trevligt, men det kan betala sig i slutändan ändå när man ska reda ut ett spår. För jag kan ju inte se om det har gått en björn här nu, utan det där blir ju som en lucköppning sen när man börjar på att hitta ett spår och så hamnar man i den väg man åkte upp i. Oj, där var det björnskit, ja. Ja. Jag vet inte, eller så. Ja. Det verkar inte mycket för spårning det där inte. Ja, då får vi se. Då är hundarna lösa här. Uppenbarligen var det björn här nere. Nu är det faktiskt första morgonen det är så kallt så det kändes skönt med en mössa på skallen. Vi fick ju tips här igår kväll om en skogsplanerare som har varit ett område att planera och hade sett en jävla massa leger och björnskit och dock ej efter någon liten björn utan någon större modell. Så vi har gått ner med Boss här och Boy. Krokar loss dem och alltså när vi kommer ner i det här området så börjar ju till och med Boss pipa. Så vi krokar loss här. Och det verkar ju som att förhoppningsvis är det ju rätt djur då. Så inte det bara en räv eller en gud förbjuder hjort eller älg. Det är jävligt gott nog gjort här. Men ja. Då får det stöka på så får vi se vad det blir av det här. Men här verkar det ha varit björn i varje fall. Som har hållit till. Så ja. Det kanske blir en jakt. Ja. Här ser man det har trampats i gräset lite. Ner mot kärnen. Så ja. Det verkar som att det här var i alla fall en plats där det verkar ha varit någon björn till och från.
Det är en stig här. Man kan ju lätt misstänka att det ligger någon, typ någon kadaver här, någon slagen älg eller ren eller vad som helst. När det är så här mycket spår på en plats. Men vi har ju inte hittat något nu, men... Här ser det ju ut som att björnen har täckt någonting. Alltså det är ju rivet mossa. Hur mycket som helst. Så... Han liksom krafsar över. Det ligger väl någonting under här som han har slagit. Så ja, jag vet inte vad det är. Jag tänker inte peta i det heller. Men det är väl någon ren eller något, antar jag. Det var nog mindre. Så ja. Vi knatar väl på här nu. Så får vi se. Det var ett ganska bra spår i varje fall härifrån, tycker jag. Första älgjakten sen... 21 augusti förra året. Vi släppte ju Boss och Boy ihop här på där det var mycket visten. Och det låg ju också en övergrävt någonting, kadaver. Och de har ju spårat. Och sen det som brukar hända då, när två hundar kommer ut i en väg och så är det ingen, alltså det är inte ett färskt spår utan det är en spårning. Då kommer en av dem förr eller senare ganska snabbt börja på att springa jävligt fort efter en väg. Och sen hittar de på och tar på det som, så att säga, ja, det första de dyker på. Det är det som brukar hända. Och det var det som hände idag också. De vi hade med oss visste inte det. Utan de tänkte att ja, men hundarna springer 25 km i timmen efter en väg. Utan att skälla och utan att ha något framför sig. Och sen helt plötsligt viker de bara av till höger. Och så blir det ett upptag. Vilket oftast får mig att få ont i magen i alla fall. Och jag visade sig att jag hade rätt. Det var en älgjakt. Så nu går vi med Bull här. Och försöker, eller jag går med Bull och försöker hitta fortsättningen på björnspåret. De har ju haft rätt ut i en väg. Och sen är det borta spåret. Och vi vet ju inte riktning och ingenting egentligen. Eller förutom att jag hade spår i en lite mjukare del efter vägen här. Inbillar jag mig att jag hade tramp efter björn. Och det regnade igår så det borde vara nattfärskt. Men han markerade ingen i det. Och det luktar väl hemskt dåligt i vägen också. Så nu försöker jag bara hitta spåret, fortsättningen på det här. Så jag är lite hes efter att ha ropat lite på hundarna. Så, ja. Hittar du någonting, Bull? Det där är ett spår. Ja, kom här, du. De där älgarna vet vi redan hur de ser ut. De jagar vi inte ens.
Jag har ju björnspår efter den här vägen i den riktning vi går på ett ställe. Det regnade ju i natt eller igår. Så det borde ju vara att den har gått där efter det. Men ja, det luktar ingenting i vägen. Det är väl inte så konstigt. Jag har mött 4 bärplockarbussar. Någon som jobbar på SCA. Plus en bil till. Så det känns lite som att ja, vi får helt enkelt göra vårt bästa för att få igång spåret här med bull. Och sen så får vi ta och prova om. Bull, jag vill inte att du går ut i vägen, för det luktar ingenting där. Det gör faktiskt inte det. Jag vet det, ser du. Det luktar inte ens där björnspåret var åt dig. Ja, det verkar som Bull har hittat spåret nu i alla fall. Nu har jag gått säkert 1,5 kilometer väg och sen viker jag av. Så, ja. Bra bullen! Bra bull! Vad duktig du är! Ja, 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 duktig så. Kom här, kom, kom, kom. Kom. Bra bull. Då. Ja. Ja. Jag ska släppa boss på det här, tänkte jag. De har ju skjutit på björnen här för en stund sedan. Och den tumlar ju runt. Och sen har det blivit stopp här uppe nu. Jag hörde skäll, men det skällde dåligt som fan. Jag är på väg upp här nu till. Vi får se vad det blev. Bra! Bra hundar! Bra! Bra! Klart! Duktiga hundar! Bra hundar! Bra boss! Bra! Bra! Vad duktiga ni var! Ja. Bra! Nej, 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 nej! Ja, det var en fin björn där. Det var riktigt kul.
Den var ju påskjuten. Då hade den tumlat runt. Och då när gick jag in på ståndskallet här, då tog jag med Kenzo och Jenny stövar in. För då var det sakta gångstånd med Cooper och med Boss. Den flyttade sig sakta sakta och sen var det stopp här. Eller, den kom ju haltande så här. Så jag fick ju på en träff här och ja, så han for i kull. Det är klart, jo. Han kom haltande så här så jag sköt den. Så, men ja, de var väl alldeles bak i, men jag tror att den här har nog varit lite jobbig för dem. Det var, de kom tyst, de skällde lite och sen så gick det loss. Men då kom jag och hade jag sån tur så jag mötte upp han här. Så han kom linkande så här då, så jag fick i kullan. Det är väl en 130 kilo eller någonting. Det var en ganska stor björn. 130-140. Ja. Jag trodde den var mycket mindre. Eller jag trodde de var mindre. Ja. Jag tänkte väl inte så mycket på det, så jag gick upp här. Tänkte jag möter väl upp här då. Jag såg att det började komma. Så jag hörde hur de kom flåsande. Tänkte fan, den var inte så liten. Sen tittade jag lite till. För hundarna var tysta precis då. Jag såg honom säkert en 15 meter upp. Så jag fick ju släppa honom. Så inte jag kunde se att det fanns någon mer med. Men sen gick det bra. Sen var det väl lite skjutande. Han får att dansa runt här. Så liten han nu. Överallt förväntan. Det börjar ju inte speciellt bra, eller det börjar jättebra i morse egentligen. Hundarna markerar ju spår och vi släppte, och de till och med Boss tyckte det luktade så bra så han drev, men han var väl för ivrig helt enkelt. Då kom det ut en grusväg och där bara tappar de spåret och så laddar de iväg och försprang sig något så fruktansvärt. Sen hittar de en älg. Och det är faktiskt första älgjakten Boss har hållit på med på flera år nu. Så jag är ganska besviken, minst sagt. Men så är fallet i varje fall. De gjorde det. Vi fångade dem. Sen tog jag Bull och så spårade jag med honom. Till Bull hittade spåret av där björnen hade gått av vägen. Det som var bra var att efter en kanske en sträcka på 300 meter som jag hade gått med Bull där björnen har kommit ut i vägen. Där hade jag tydliga tassavtryck efter björnen i grusvägen. I sidan där. Det var lite mjukare just där. Så vi knatar på där efter vägsidorna och lyckas hitta spåret av. Och då släppte jag om Boss där. För jag tycker att han ska göra chansen att göra rätt för sig efter att han har gjort fel. Och det gjorde han också. Utan han reste björnen och så buktade runt där och alltså det får ju runt där över vägar, för det, alltså vi var ju där liksom och posta. Så jag tänkte att det måste ju vara en ganska liten björn. Alltså den betedde sig ju som den hade varit en sån här 60 kilo som bara springer på liksom. Men hur som helst var det, så då kom den ju pass för en av gubbarna som var med. Och han sa ju det, den gjorde ju en riktig kullerbytta björnen. Och sen, ja, när den hade gjort det så fortsatte den och det sprang ju på liksom. Men sen efter en stund där det var liksom kvar i samma område, då var det en nit i varje fall, då stannade det. Och han sa ju, den hade ju markerat bra, så det var ju ingen snack om att den var påskjuten och träffad så att säga. Så jag sa åt, vad heter det, Janne och släppa Cooper då. Och så släppte jag Kenzo för att han skulle få chansen då. Så, och då var det ju stopp med Boss där. Och sen det som hände var väl egentligen lite klassiskt. Cooper kom ner, hade väl inte riktigt kanske koll på exakt vart björnen var då. Och Kenzo kom ner och han tordes inte riktigt skärt alls.
Så då var det att han smög runt där och då tror jag Boss och Cooper var ganska fundersamma vad det var som var och for runt där i riset utan att när de inte visste att det var en hund utan det kunde ju vara en björn. Så det var lite flokigt där då, men jag var ju inte så långt därifrån. Så jag gick och mötte upp det där, för jag såg att det rörde sig sakta neröver då, nerför liksom den här slänten då i ungskogen där. Så då gick jag och mötte upp det och mötte björnen när han kom där. Och den var väl typ 50 meter före där hundarna var. Och då, de hade nog inte riktigt grepp över att den hade gått loss exakt då tror jag. Utan ungefär samtidigt som jag sköt den så uppfattade väl de också att den inte var kvar och började... Precis före smällen då så började de röra sig över. Och jag som sagt var ju inte hundra på vart de var när jag såg björnen. Så de var ju tysta just då. Så jag fick ju helt enkelt vänta till jag hade sett så mycket att det inte fanns några rörelser bakom eller någonting där. Så, men sen avslutade det. Det kändes bra. Men nu ska vi flå björnen och möta upp med besiktningsmannen och göra hela det jobbet. Bull, han ska... i väg och hjälpa dem med ett björnspår som de har tappat bort. Så ja, han ska ut på jobb han också.